Tjena Totte. Tjena. Hej Tommen. Tack du. Jag lägger den ner. Åh, vad kör. Jag landade i Sverige, det var 11:30 tror jag. Ja, vi åkte från Arlanda 11:30. Tjejen kom hämta mig. Sen så blev det snökaos på vägarna. Så vi var väl hemma ja, 14:45 kanske. Sen somnade jag väl 3, 4, jag vet inte. Sen så läkarundersökning här klockan 7. Sen bara köra. Är du sliten idag eller? Lite sliten, men man har så mycket känslor i kroppen så man känner inte riktigt att tröttheten tar över. Men man känner sig lite trött, men ja, det är mycket glädje också. Nej, vi har ju protokoll på den här inringen sen han var 10 år, tänkte jag säga. Nej, det finns ju att konditionen ska vi testa av. Ja, på oss alla. Jag körde det för 2 år sedan. Jag är klar i år med konditionstest. Ska vi göra ett test? Ska vi visst det? Är klart. Alla gör det. Nej, alla som inte har gjort det ska göra. Och den, jag har ju, men jag har gjort det. Ja, men någon gång i livet. Ja. Men inte 2019. Men alla de som inte gör det. Jo, alla som inte har gjort det. Ja, alla. Och de som alla kommer hem ska de göra. Ja, men då kan jag göra med dem. Jag kommer inte springa själv. Nej, det är ju 5 stycken som springer. Ja, skit. Då har Alfons Samstedt den ena. Ja, det känns inte bra. Nej. Inte för din del. Det känns som Erik Lindell. Han kan börja springa nu, springa han hela veckan. Det är fantastiskt. Det var väl att jag hörde att det var väldigt nära på morgonen och kvällen innan, att det kunde bli något. Så det var väl lite osäkert om jag skulle följa med eller inte till träningslägret. Så när samlingen var igång på arenan innan vi skulle åka till flygplatsen i Hannover så ja, väntade väl jag in i det sista tills vi skulle åka. Sen så fick jag åka med ändå. Och så satt vi där, checkade in min väska och sen så var vi inne på flygplatsen. Sen kom tränaren till mig och började prata med mig att det var väldigt nära. Och sen så gick det väl 20 minuter inne på när vi satt och väntade på boardingen. Det var 5 minuter kvar av boardingen. Eller 5 minuter till boardingen. Och sen så kom jag fram till mig och sa att det var klart. Så det gick väldigt snabbt när jag väl var inne innanför gaten. Men ja, det var ett hektiskt dygn. Det är så skön stämning med kameran. Ja, lite stilt. Nej, men det ser jättebra ut. Det här blir bra. Och sen just att det har varit matchspel i Tyskland. Mm. Liksom att du har fått testa. Mm. Det är där den springande punkten är också. Då. Mm. Och sen vi sågs i somras har det ju bara... Och Dale har ju haft järnkoll på det under hela hösten. Så att det ser väldigt hoppfullt ut. Ja. Så det är bra. Inga konstigheter, skitbra. Bra. Bra, vi ses så. Bra kats. Lycka till. Ja. Tack. Vi ses. Jag åker hem och vilar lite nu då. Nej, 20 besök först. Ja. Du var väl ett av dem? Du har gjort det viktigaste. Ja, jag vet. Det viktigaste besöket med dig. Det är bra. Vi hörs, Totte. Vi gör det. Hej. Bra. Det var jag, alltså, hur länge har jag varit hemma? Är klar? Hur länge har jag varit hemma? Är klar? Ärligt talat. Är du också klar? Nej, är du klar? Är du klar? Fan vad sjukt alltså. Fan. Tack. Du har varit hemma länge, du? Ja, det är du har det bra. Varför har inte jag en kamera på mig när jag äter frukost? Är det något man vill ha då? Tjena boys! Hej! Tjena! Tjena gubben! Läget? Det är bra själva. Tjena Bosse! Det är sant! Det är sant! Nu får du se mig varje dag. Fan vad kul för det! Några nya ansikten idag. Det är för Carl Björk kommit hem från Sri Lanka. Gustav Jansson har kommit hem från Linköping. Och är med oss. Kommer att skriva på sitt avtal innan träningen, kan man säga. Så får vi se när vi går ut med det. Det kan försvinna i vindet av att vi kommer att presentera Totte Nyman idag.
direkt man kommer hit så blir man påmind liksom vilket stöd man har här hemma och det är sån fantastisk känsla att känna igen. Det var ett tag sedan man kände det här stödet. Klart man känner stöd men det är extremt här i Norrköping och jag älskar den här klubben, jag älskar den här staden. Jag har allt där så det känns fantastiskt att vara här. Somrarna är jag hemma, vintrarna har varit hemma och varje gång har jag väl varit här nästan varje dag skulle jag säga. Så jag har ju träffat på alla där inne. Det är väl de två nya islänningarna jag inte har träffat innan. Annars har jag träffat alla. Jensa gick och pikade under hela förmiddagen men du är 8 månader sen. Ja, det är hans fel. Precis nytryckt. Rikande het. Är du nöjd? Jättenöjd. Kan du nöja dig? Just nu har nog inte den känslan du nämner. Att jag känner att jag hemma inte riktigt kommit än, tror jag inte. Eller jag vet att det inte kommit, men jag tror när jag kommer väl in i vardagen, kommer igång med det vardagliga, kommer hit, tränar, åker hem, tar det lugnt, träffar kompisar. Det är nog då jag verkligen kommer känna hemma igen. Nu, vissa gånger har jag åkt hem en helg när jag har bott i Tyskland. Man känner stressen, du ska hinna med allting, du ska göra det här, du ska göra det där. Sen måste du åka tillbaka. Vinteruppehåll, samma sak, sommaren också. Jag tror det kommer ta någon vecka innan man verkligen känner nu är jag hemma, nu mår jag bra. Det kommer inte att bli bättre. Nej, jag vet. Kom igen nu. Kommer fan inte bli bättre någonting. Inte det här laget heller. Vänta lugn då. Det här är viktigt att jag har fått hit. Det är synd att jag myggar på mig, annars har jag sagt något dumt. Vad ska jag göra? Är det där klubbar ute i Patrice, du vet vad? Ja. Välkomna spelare som har börjat spela i IFK Norrköping som femåring. Stod i klacken, sköt oss tillbaka till Allsvenskan hösten 2010. Tog SM-guld 2015. Nu tillbaka och välkommen hem, våra nummer 5, Totte Nyman! Det är jättebra. Du har ett helt hemma. Ja, jag hörde det. Fan vad jobbigt. Men det är bättre att jag gör det än att ni gör det. Ja, men ändå. Fan vad tråkigt. 5 minuter innan boarding, då var det klart. Nej, hade du checkat in då? Ja, jag checkade in väskan. Fast det var bara branschkläder och 2 par fotbollsskor. Så det var ändå okej. Så det var inget viktigt jag checkade in egentligen. Nej, precis. Så det var ändå... Smarta var väl jag hade redan tagit med mig de fotbollsskorna jag ska använda hem. I julas. Ja, det är väl normalt på ett sätt att det blir en presskonferens och spelet presenteras. Det är klart. Sen kanske det här fallet när jag ändå är från Norrköping. Det är klart. Det blir väl någon kamera extra kanske. Men nej, jag tycker speciellt det här när jag får gå ut på planen och sitter fans på läktaren. Det var ju väldigt rörande för mig i alla fall. Att få se det. Fantastiskt kul. Sen är väl inte jag helt bekväm med kameror. Överlag, men det hör till. Vad sa du? Du var ju förändrad. Sen du var på att sitta med lite hyllig så här. Och bra. Och juling och det här. Nej. Och så djupa skor. Tjena. Välkommen hem. Tack, tack. Välkommen. Tack, Tomma. Tack. Ja. Underbart, Totte! Välkommen hem! Tack, tack. Alltså, fantastiskt. Alltså, jag tror alla vet hur mycket det betyder för mig, så det är inga konstigheter. Otroligt glad att vara här just nu. Lite trött bara. Kom hem sent i natt, men det känns helt fantastiskt att vara här. Pressen har aldrig känt. Jag är mer den
spelaren ska säga. Som, jag kommer alltid göra mitt bästa, sen om det går dåligt eller bra. Men jag har i alla fall gjort allt jag kan. Och det är väl det som jag tror många gillar med mig. Att jag gör allt jag kan. Och sen att jag älskar den här klubben som jag varit i sedan jag var 5 år. Det gör väl det ännu känsligare på ett sätt kanske. Men nej, jag IFK och Totte, ja, jag har varit i IFK hela mitt liv. Det är min andra familj. Så för mig är IFK väldigt nära. Det är det jag kan säga från mitt perspektiv. Sen utifrån vad folk ser på Totte och IFK, det vet jag inte. Men för mig är IFK och min familj. Och så kommer det alltid vara. Totte Nyman är våran man. Totte Nyman är som ingen annan. Guld och Nyman låter likadant. Kapten Kristoffer Totte Nyman. Totte Nyman är våran man. Totte Nyman är som ingen annan. Guld och Nyman låter likadant. Kung Kristoffer Totte Nyman.